gäller bara att ha goda idéer. Det är den här lilla manicken som är hjärtat i den uppfinning som alltså ska ge Heinolasjärvi en plats på Sveriges industriella karta. Det började för 7 år sedan när Ove Svanlöv var ute på jakt i skogarna i hembyn. Funderingarna gick runt detta med vapensäkerhet och det besvärliga med tunga, dyra och osäkra vapenskåp. Och inte minst problemet med att göra vapen säkra under alla transporter. Åkare egentligen från, ja, sen 30 år tillbaks i tiden. Och man, vad man var van med, det var i bultar och järn, men man visste inte vad det innehöll. Det har man fått lära sig under åren. Det var en vetenskap egentligen innan man har kommit på de här rätta metall, om man säger metallerna till det här. Eller? Och så här går det till att göra ett kulvapen idiotsäkert. Det lås som förs in i slutstycket går inte att ta bort annat än med nyckeln. Tester är gjorda med sliprondell, borrar och släggor. Vapnet blir till skrot utan att låset går att ta ut. Men för att komma så här långt har det alltså tagit 7 år och 25-tal prototyper. Ja, det måste man väl säga. Jag tror inte riktigt att ge ut, men nu har man varit utgiven många gånger. Och speciellt efter vissa tester man har sagt att det är omöjligt att klara det här. Nej, vi har kämpat på. Vi har provat och sen har vi kämpat på. Då har vi lyckats. Nu har vi lyckats. Ja, hur känns det nu då idag när ni har nått ända fram? Jo, visst var det väl roligt då den 5 augusti när Lars-Erik är nere i Stockholm och han ringer att vi har klarat testen. Ja, visst var det väl glädjande. Patent på låset finns i 14 länder. Enbart i Sverige finns det 950 000 privata kulgevär. Och produktionen beräknas till 20 000 enheter per år de första åren. Och det kommer att göra nya arbetsplatser i Heinolasjärvi, Gällivare och Eskilstuna där låsen tillverkas. Och då är marknaden i övriga Europa oräknad. Vi ska komma ihåg att till exempel Frankrike, som idag är Europas största jägarland, så att säga, har idag redan lagstiftning som innebär att om du inte har ett godkänt lås som låser patronläget som vårat där, så får du icke transportera dina vapen i bil till exempel. Och det är mycket, mycket sannolikt att den lagen kommer att följas även i andra länder. Så. Just nu genomför försvaret tester på gevärslåset. Och skulle det komma en order därifrån, ja, då kan den lilla industrin i Heinolasjärvi bli stor, mycket stor. Enbart i de svenska hemvärnsmännens bostäder finns det 2000 osäkra AK4. Helt oväntad nyhet. 10 fotbollsklubbar i Luleå hade äntligen bestämt sig för att börja samarbeta med målet att ha ett lag i Allsvenskan om 5 år. Till och med de gamla berättat att en turistföretagare nu i en vecka har eleverna strejkat mot att skolan i byn ska läggas ner. Idag är barna i Heinolasjärvi tillbaks i skolan igen efter att ha skolstrejkat en vecka. Det var efter ett möte mellan byborna och inbjudna politiker som föräldrarna igår kväll beslutade att avbryta strejken. Där framkom då av eget förslag från politikerna att de vill ha upp det här för omprövning i nästa fullmäktige den 6 juni. Nu tycker vi att vi ska gå politikerna till mötes och sätta våra barn till skolan. Det var ett av kraven från de sista politikerna som pratade. Den 2 maj beslutade fullmäktige i Pajala att skolan ska läggas ner. Då röstade 19 av 30 ledamöter för en nedläggning. Och kommunalrådet Ove Tekkari tycker inte att det har kommit fram något nytt som ger anledning att riva upp beslutet. Han tror inte heller att det kommer att finnas en majoritet i kommunstyrelsen för att ta upp frågan på nytt. Men Yvonne Ramstad är av en annan uppfattning. Jag tror att vi har fått upp, som jag säger, ögonen på en del politiker och jag tror att det har gett resultat. Vi får väl se, men som vi ser det idag så har man väckt tankar och det är kanske fel att använda barnen, men det finns. Idag ser vi inga andra metoder än den vi har gjort har varit den riktiga.